Hej och hjärtligt välkomna till Golden Gators egna julkalender. Sebastian Persson heter jag och jag kommer vara med här 24 dagar framåt och öppna en ny lucka varje dag med en ny gäst. Och idag har vi ingen mindre än Johnny Åhman med oss, basisten och musikern. Välkommen Johnny. Tack så bra. Och som många vet kanske så är du från Finland, eller hur? Mm, det stämmer. Ja. Och då undrar jag, vi alla är nyfikna här, hur firar man egentligen jul i Finland? Det är väldigt likt Sverige på många sätt. Några små maträtter som skiljer lite tror jag. Men ja, vilka är det då? Vi har lite egna märkliga... Vi har en morotslåda och en kålrotslåda som vi har hem på varje julbord som vi inte har här. Och vi har ingen brunkål och inte lika mycket rödkål här. Lite olika så här... Ingen Jansson? Jansson finns. Det finns? Mm. Prinskorv? Prinskorv, köttbullar, skinka, allting... Det mesta är rätt likt. Tillägg den med morotslådan. Exakt. Sånt. Ja, trevligt då. Och då tänkte jag, du är ju musiker som de flesta här kommer vara som intervjuar. Och då är min fråga till dig. Du har många julgig kanske i dina dagar? Eller har du det? Inte jättemånga. Jag har aldrig varit riktigt på så här julturnéer och sånt. Nej. Det är klart, det har blivit en del julgig. Och jag gjorde någon julshow på Moriskan något år och... lite sånt, men jag brukar gilla att vara lite ledig kring julen i och med att jag giggar så mycket alla andra veckor, så det är skönt att ha någon liten tid där man tar lite paus också. Ja, fullt upp hela året och då är det skönt att vara ledig kring julen. Ja, men det är klart, såklart. Och snaps gillar du, har jag hört. Jag gillar snaps. Så många andra. Mm. Vad är din favoritsnaps på jul då? Jag brukar alltid göra en egen julsnaps, eller inte alltid, jag har gjort det de senaste 5-6 åren i alla fall. Och det är alltid en bäsk. Så när jag hinner brukar jag plocka egen malört. Jo, jag har köpt lite malört och satt en flaska, både strandmalört och vanlig malört. Ja. Så gör jag ett ganska, eller väldigt bäskt koncentrat som jag sen på julafton blandar med lite rensprit och lite Madeira brukar jag ha. Jaha, sötare, alltså, lite mildare och lite snällare. Sötar upp det lite där. Ja, på slutet. Nej, fan. Rundar av kanterna lite. Ja. Ja, gud, det låter ju som en... Den vill man ju smaka, eller hur? Tycker jag. Och då är det egentligen bara... Det är kul, lite kul här. Vi kör tre snabba frågor här. Så då har vi första. Kalle eller konvertibel? Kalle. Hårda eller mjukvikt? Hårda. Swing eller lätt? Swing. Perfekt. Ja, men då, det var en fantastisk intervju med Johnny. Och då tycker jag att vi såklart ska tända första ljuset här på advent. Ja, där har vi den. Skål. Skål. Och vi ska väl ta en liten låt också så att fira den första, det tycker jag. Första advent och första luckan. Häng med så kör vi en låt här. Ja, då ska vi spela en jullåt här som Johnny har valt. Och jag undrar då, vem har skrivit låten och vad heter den? Det får ni gärna kommentera i fältet nedan. Och med det sagt så kör vi igång. Thank you.
Mm.